på andra platsen för att slå. Och då behövs det 32-52. Och det kan förstås bägge två vara mogna till. Där går boxen upp. Och det är Blitzen och Olympus, va? Men Julia står emot mycket, mycket jämnt över splittlinjen. Julia utmanar verkligen Blitzen och Olympus, som ofta har en fantastisk avslutning. Brukar dra iväg nu från sista kurva och in. Det är Blitzen Olympus i ledningen. Julia hänger på jättefint där bakom, tycker jag. Det är Blitzen Olympus i ledningen före Julia. Och det här blir jämnare än vad jag kunde gissa, det måste jag säga. Blitzen Olympus till final i Borås. Grattis Sabina. Tusen tack. Nu är det final igen då. Nu är det final. Antes på lördag. Ja, det är en stor ära att få vara med i det loppet. Ja, och det ser ut att bli en rafflande final. Ja, det var jämna tider. Så det blir spännande. Ja. Men du är dagsnabbast nu, va? Nej, Joakim var snabbare. Vem var det? Så han får vara favorit igen. Ja. Det bjuder vi på. Ja, ja, stort lycka till. Tack.